Välkomna till en över på kanalen. Det har varit ganska glest med videos nu, bara för ni vet att det blir bra väder. FIFA börjar dala lite grann och sånt där, intresset också. Men vi ska fortsätta pumpa ut videos framöver ändå. Jag ska försöka bli lite bättre såklart. Men det jag har att bjuda på idag är en sjuk video, för jag får en 99 rated team of season på mitt konto. 99 rated team of season på mitt konto, vilket är sjukt. Så det kommer vara en snutt från det packet, och sen så kommer det vara mina weekly rewards från i torsdags. Och sen jag streamade i torsdags med massa weekly rewards, Elite 1 och Elite 3 och Guld 2 och sånt där. Så det kommer vara mycket gott att blanda till den här videon. Hoppas ni tycker att det är kul, lämna gärna en like och glöm inte bort att prenumerera på kanalen, så att ni som är nya inte glömmer att missa framtida videos. Och jag har lite spännande saker på G framöver också, med en eventuell andra kanal då vi kanske kommer jäkligt kul. Men njut av det här nu hörni, och vi börjar med min 99 rated team of season i mitt pack. Martin gör glorin. Vad fan är han fixar? Vänta. Det är Bundesliga garanterade tots. Jag ligger här och förväntar mig en fucking sommar. Ja, det blir ju att spela Road to Glory helgen nu då. Andra lead-kontot. Kan vi få Hakimi? Hakimi är det bästa playpicken. Kom igen nu. Nu kör vi. Första playpicken för Joel. Ja, Hummels kommer in där. Hummels kommer in och räddar det lite grann. Lite grann faktiskt. Han räddar det lite grann. Mats Hummels tar vi. Det låter bra det, Jim. Det låter bra det, du. Nästa gubbe. Kan vi få England, Dortmund. Han vill jag ha. Jadon Sancho. Kom igen nu. Gnabry och Müller. Okej. Nya gubbar. Müller 300k. Gnabry 450k. Nästa gubbe. Sista gubben. Kan vi få en till bra nu, Joel? Det där är det bästa jag har fått idag. Gnabry i player pick. Vad har vi nu? Sancho! Ey! Vi får Sancho! Vi får han också! Yay då, Sancho! Fan vad sjukt! Kom igen. Rosenberg, hallå. Polska flaggan, engelska flaggan, Norge. Vi kan ta det. Kom igen nu! Snälla. Någonting nice nu. För Joel Olsson! Tyskland! Högerytter! Gnabry, okej. 400k, det där är bra. Han har låg rating dock. Det är därför jag blev lite osäker. För han har låg rating, Gnabry. Men han kostar ändå på pappret 445k. Vi kan fortfarande ha Davis, Hakimi och sånt bakom här faktiskt. Det är ändå nice. Clue Baby inne också. Hallå Clueless. Han är inne. Bakom Gnabry. Vad har vi? Det är skit. Men Joel, det här är bra. Det här är bra. Gnabry är bra. Han drar upp som fan. En halv mille får det här. Vilket är nice. En halv miljack liksom. Kom igen nu. Kör vi. För Alex. Okej. Kostic får vi igen för 150k. Kom igen nu. Jag är inte upp med mina packs, det har jag inte gjort. Tarapt, Müller! Ej, okej. Thomas Müller. 300k, den är nice. Müller. Kan vi få någon av dem som ligger där inne? Det fanns många som är absolut vi skulle kunna lösa. Kom igen nu, första playpicken. Hummels, okej. Vi har corona där också, man hade på bänken. Andra gubben, ta ett nospaket. Ja, kom igen. Men du skämtar. Alltså, om du skulle få Levan, hade du använt honom då? Hade du varit nöjd då? Du måste vara nöjd då. Ja, nu kör vi. Det skiter i vad du svarar. Levan kommer nu. Rafa, Pizzi, Håland! Ej! Vi får den största traktorn av dem alla! Erling Braut Håland för en miljack! Nu tar vi en till fin gubbe. Kom igen! Kör vi. Vad har vi? Sommer, och där kommer det skit. Där är vi tillbaks. Vi kom tillbaks. Jag kan strumpa på mig nu heller. Men ännu bättre. Sommer. Jag vill ha polska flaggan. Fattar ni hur sjukt det där är? Kom igen då. 700 personer in i livestreamen också. Kom igen. Ghost TV in också. Kom igen. Vilken flagga. Tyskland. Mittback. Hummels. Han har ratingen. Hummels har ratingen. Vi måste ha någonting bakom. Det kan vara liksom Haaland och Royce. Allt vad fan som helst bakom. Snälla nu. Snälla nu bakom Mats. Allting handlar om vad vi har bakom. Snälla. Hakimi. Okej. Det är ju decent. Det är decent pack. Hakimi för 200k. Det är decent. Det är okej. Det är ett okej pack. Kom igen för Advenso. Han är tillbaka i finrummet. Elite 1.
Vad har vi nu? Snälla nu, snälla nu. Tyskland igen. Kom! Marco Reus! Hey, let's go! 1,2 miljoner! Marco Reus, det är inte Havertz, utan det är Marco Reus! Hey, vad sjukt! Den där är riktigt fin, den där är riktigt jäkla fin. Marco Reus Advenso, den där är riktigt fin. Nu är det mycket coins också, mycket coins att hämta. Det är bara att hämta in det alltså. Det kan vara någonting bakom också. Vad har vi någonting? Ingenting bra bakom, men Marco fucking Reus. Fan vad sjukt. Och det är exakt här man vill ha den så. I Team Season Packet och inte i Playpicken. Fan vad nice. Idström, let's go. Kan vi få leva? Vi fick hålen förra Playpicken. Kör vi. Rafa. Okej. Okay. Jävlar vad skönt det där. Helvete vad skönt. Okej, okay, nu kör vi. Statspack 1 med en ikonpaket. Kan vi få någon high tier spelare? 88 i pass. 86 i skott. Är inte det Ronaldinho? Hugo Sanchez? Är inte det Ronaldinho? Nej. Michael Owen? Nej. Kaka. Boom! Ronaldinho! Jag sa ju det! Hey! Ronaldinho! Let's go! Fan vad sjukt, vi pratade om nyss. Fan vad sjukt. Ronaldinho, let's go. Fan vad nice. Fan vad sjukt, vi pratade om honom nyss alltså. Ronaldinho. Elite 3 mina damer och herrar. Alltså 3 playpicks, en team of the season paket. Så det är 70 000 mynt och grej. Nu jävlar kör vi. Så ja, Levan, ska han komma hem? Eller får vi Davis, Hakimi, ja, Sancho. Kom igen nu. Någonting användbart. Första spelarvalet. Kom igen! Hummels. Hakimi! Ja! Vi får en användbar. Hakimi! Bra, bra, bra. Han tar vi för Hummels. Alla dagar i veckan. Kom igen igen, Sancho. Kör vi. Sommer, Ginter, Müller! Hej! Jag vill fan testa Müller. Jag vill fan. Det här är fan bra. Det här är fan bra. Vi fortsätter. Vi håller det uppe. Kom igen. Sista spelarvalet. Müller igen. Va? Mitt i season pack. Nu kör vi. Boom. Kom igen nu. Jag tar gärna en Müller här också. Det är nog 300k. Kom igen. Kom igen. Tyskland. Striker. CDM. Kimmich har vi. Jag vet inte vad han går för. Kimmich är nice. 470k! Ey, vad nice! 470k! Fan vad nice, 96 rated också. Det där är fan bra! Ey, nice! Kostic 100k, Hakimi ligger på 200k. Det här är riktigt nice! Kom igen nu! Första playpicken! Davis, nej! På Road to Glory! Nej! Första Davis vi får! Och det är på Road to Glory! Nej. Kom igen. Jag jobbar ju åt EA, Melker. Nej, det gör jag inte. Kom igen. Det här är också bra, tror jag. Nu fan kör vi. Kan någon banna vidare gå? Jag har dålig vibbar om honom. Nu kör vi. Kom igen. Och någon av de där tre gubbarna. Hummels, Havertz. Hej. Havertz 400k. Oh, första gången får han en playpick. Nice. Hade jag fått Havertz hade jag inte ens spelat med honom. Alltså det är en spelare jag inte liksom så här lockas till. Men han är ändå dyr och många gillar honom. Havertz 400k. Let's go. Davis, mittbacken. Franska alltså. Hummels får vi. Ja, oh, vi får mittbacken. Vad jag menar dock. Men magiskt, det är det här som gäller. Det är det här som gäller. Här har vi fått Marco Reus. Ja, det är det bästa. Sen har vi fått någon för 500. Sen har vi fått det riktigt dåliga också. Kom igen nu. Leva nu, säger Ake. Kom igen! Nej! Sommer! Fan, han är 94 rated också. Det var skipa snabbt. Davis, snälla nu. Bra, Hakimi! Hakimi räddar upp lite grann. 200k. Bra. Elite 1 för Nooper. En varm applåd. De första rewards som vi ska öppna. Jag är fortfarande lite trött.
Nu funkar det, så nu kör vi. Kom igen nu. Sommar, amen. Vi vill inte ha sommar. Ge mig Davis. Ja, han är sjuk. Vad ligger Davis på just nu? Han ligger på 400k bara. Men han har varit nice på. Kom igen då, snälla. Kom igen. Kom igen. Davis. Sommar. Alltså. Åh. Kommer alla playpixen vara så här? Alla kommer ju vara så här. Nu kör vi. Hur kan vi så? Jag har ingen aning, Jansson. Det där, det du kan specificera, det kan inte jag. Kom igen då, första Team of the Season-paketet för Nooper. Nej. Alltså, det var det här jag tänkte. Man vill inte ha Serbien. Kostic 94. Vi får hoppas nu att det är en guldgruva bakom. Vi får hoppas på det. Bakom. Ah! Hakimi 200k. Kostic kostar också 200k. Kom igen nu. Nooper. Snälla nu. Nooper är en sån som förtjänar. Han är en finkel. Kom igen! Polen! Eller England! Norge! Tyskland! Striker! Mittback Hummels! Det kommer Hummels! Han har 96 i rating. Han kostar inte mega mycket, va? Hummels kostar 131k. Han kostar ungefär lika mycket som Kostic. Så det är samma sak där. Jag hoppas att det gömmer sig någonting bakom. Snälla nu. Kom igen nu. Någonting bakom. Snälla nu. Det kan vara rörelse bakom. Den här är dålig. Den här är riktigt dålig.